32 sekunder innan den kan starta. Jag vill. 28. Mm, precis. Och det är 69 spelare och laggar så här mycket. Jag tror bara 69. Det stod ju... Du kan närvara 250 eller vad du sa. Hjälm hade typ 1000 spelare. Stod det på Planet Minecraft. Ah, ja. Kommentera om vill jag mer såna här där jag gör en random server. Alltså det är lite lag om man säger så. Jag vet inte hur vi ska bli för det här precis. Men... Nej, när man går i lag. Och kolla, svär. Sten. Min armor är borta, vad det är. Ja, det försvinner ju när man ska köra upp arena. Ja, det var här man skulle lämna. Så snyggt den där de har gjort den med enderkisten. Ja, men det var ju snyggt i den här servern, tycker jag. Ja, det var rätt snygg. Fast... Alltså nu, när blev det TPL dit? Den är väldigt krånglig. Jag tycker att nästan alla server är väldigt krångliga att veta. Ja. Plot World, vad är det här? Men när kommer det bli? Jag lämnade. Stod att jag bytade värld för att... Nej. Mm. Knöna. Vadå? Bli fjön. Okej, nu borde den starta snart. Ja, du. Var är jag själva splifen ens? Den är borta i intet. Random stuff warp. Alltså kan... Det har gått 32 sekunder nu. Ja. Det har lätt gjort. Vi ska kolla oss i splifen. Splifliv, what the fuck? Vänta, vi tar Emma, join. Nej, den sög. Ja. Jag vill köra splif, men vi inte komma dit. Men skriv C6 splifliv då. Sen joinar vi en. C6 splif TP. Nej, men var är splifen? Sa de ingen till playvärd? Eller har jag allting ute? Ja, men det står att jag på andra position i kön till splifen. Ja. Nej, join. Mobbarina kan jag stå det splif, splif join. Men jag står inte. Du kan köpa pot. Money. My CMD. Jag man börjar med 1000 pengar. Ha. Arena join. Kan vi joina på PvP igen? Vänta, vad var det här? Oj, nu kom det in. Nu är det... Jag splifar igen, så jag tror jag var... Min match mellan dig. Oh shit, lagspeaker. Du är röd. Ja, yeah, det har jag laggat. Du är röd huvud. 30 FPS. Åh nej, det är sån här. Man kan ju bara campa på den här. Kan man inte det? Jo, det kan man. Finns det något sämre? Vänta, döda inte mig. Får kolla hur de har gjort. Okej. Okay. Det är voider. Om man dör då själva... You are not permitted to leave this area. Så fan. Aj. Aj. Travo. Hör du? Sleep. Leave. Jag har inte så genomtänkt. Jag är för säker till the match ends. Need a place to build type. Ja, jag vann. Nu tar arena join. Arena join. 13 sekunder. Mm. Så ja, det var denna summan var den bästa hittills, måste jag säga. Fast det var lite konstigt var det splifet. Ja, det var det. Splifet var lite konstigt om man säger så. Har vi någon splif på? Jag vill en. Mm. Det var alltså ingen kör för man så 5 players inne. Ja. De kör bara när det är typ mods och admins där inne. Mm. Spör jag en snart alltså. Kan man inte se TPS? Nej. Hade velat som... Sorry, but you not have permission to perform this command. Please contact the server administrator if you believe that is this error. This is an error. Då verkar han ha command blocks väldigt mycket. Verkar de? Ja, för det var command block med det himla... Man ser om det är från command blocks. Alltså, jag menar, själva scoreboarden också.
Pika Class Monk. Archer. Man kan inte ta honom. Jo, man högerklickar. Man kan inte ta Monk. Strunt i det. Fuck. Jäklar, jag köper 3. Jäklar, jag går på armor. Nu kan man ju köta där, ja. Fan, fail. När man ska välja klär ska man köta varandra. Vänta, vad är Monk? Kan vi inte ta Monk? Nej, du har redan valt en klass. Okej, nu jäklar du av. Kan ju inte PvP i det här lagget. Nej, jag vet. Oj då, nu tar vi upp inventory. Varför kommer det fyrverkerier? Jag har ingen aning faktiskt. No offense, det här server kan vara lite konstigt gjort. Er bowen blev gjord igen. En ny bow. Yes, jag tog inte. What, jag kan inte supa. What the fuck? Det blir inte PvP i det här laget, seriöst. Klaga inte på laget nu. Det gjorde inte du innan. Ja, lagga lite. Nej, jag fick dig. Lite, säger du. Lite. Nu ramlar jag genom världen också. Nu är under allting fint. TPA till mig. Vänta, snedstreck RTP. Still alive, vad fan. Här kan jag bygga. Spindel! Det fasen har de gjort det där, undrar jag. Att man ser HP på spindlar. Det är ju plugin. Det är samma plugin som det där som man ser HP på players med där. Vad heter det? Man kan inte se plugins heller. Men jag vet, min kompis har. Aliasus, Alpha, Chase, Antia, TF, Paint, Prodigness, Bleef, Band Manager. Battle Arena. Clear Lag. Creeper. Health Bar heter den nu. Ja, det gör. Ah, ja. Vi ses på nästa server. Okej, då är vi inne på en ny server. Som lagar sönder också. Alltså menar jag verkligen inventoret lagar till mig. Klar, OP guldäpplen 10 stycken. Alltså. Åh jäklar, vad händer? Allt samlade i det huset. Så här mycket kan du inte lägga. Det hade jag inte betalat för den här hosten. Över till P-time remove. Jäklar, vilket lag. Remove. Du måste ju hosta hemma. Men du vet den som har kopierat. Vi går in på den som har kopierat spelvärlden. Nej. Vad händer? Shit. Kan man PvP här? Nej, kan man inte. Eller så men, kan man det, men det laggar så mycket. Men du vet den servern? Ja. Alltså de hostar hemma. På samma dag som man spelar. Shit, där är... Här är PvP, tror jag. Jag har ett plugin som gör det här svampgrejen. Okej. Okay. Det går inte att PvP här. PvP timer remove. Jag vet, men jag gjorde det. Hände inget. Nu kan jag PvP. Fast lagar typ sönder ändå. Wait one second. Fuck. Seriöst, vad är det för server? Om man håller på att dö kommer man åka uppåt. Wow. Fett coolt. You cannot hurt this player. Hepp. Synd då. Nej, fan, vi tar nästa server. Okej, då är vi inne på en ny server. Om man ska registrera. Register. Hej, 1, 2, 3, mitt lösenord. You are already registered. Nej, det här gillar jag inte. Nej, det är någon som har registrerat med mig. Nu är det dags att gissa. Vi testar LOL. Nej. Vi testar hej. Nej, okej. Testa Simon Sigge då. Login. Simon Sigge. Nej. Or... You have entered too many invalid passwords. Vad fan? Nej, vi tar nej. Okej, då är vi inne på en annan server. Om man dog. Dog man? Ja. Watchen. Är den svensk?
Jag håller på svensk. Hej, den laggar ingenting. Välkommen Simon Sigge. De skrev inget till mig. Simon Sigge är fajk. Äntligen någon som känner igen mig. Simon Sigge, frågetecken. Ja. Ja. Är det nej? Nej. Okej. X, jag är X, Simon. X. Nej! Ofta. Ni kommer vara med i en video. Oh, nej! Gud, stämma. Nej! Ofta? Nej! Du accept my offer, va? Oh. Okej, okay, bevisa det då. Coolt om det är sant. De tror inte att det är jag. Simon Sigge, nice! Okay. Hey, när kommer du lägga upp den? Simon Sigge är riktig. Simon Sigge heter typ XX. Simon Sigge XX. Nej, jag har aldrig kallat mig XX. Simon Sigge XX. Ah, ja. Dags för nästa server. Okej, då är vi inne på en ny server. Stats online 7 man i minus 1. Ja. Det är bra. Och det är jäkligt mycket här. Stor Skygrid, så jag har lite FPS. Jag har bara 30 FPS. Ja. Nej, tack. Jag vill köra Skygrid. För det var en Skygrid-server. Ja. Nej, det är Shops. Men, jag vill spela Skygrid. Jag hittade utvägen. Du går upp högst upp. Tror jag. Säger vi. Jäklar vad man laggar. Eller inte jag, den jag laggar. De har gjort en väldigt resurskrävande server. Som X-Plays barnvärld. Ja, fyrkrina. Nej, plotsen är ju fan. Och många, alla sitter fyrkrina, men jag vet inte. Hur kommer man till Skygriden? Jag har ingen aning faktiskt. Jag tror oj, inte man klarar suicide. Att hoppa ut här, jo. Klarar du det? Fan, jag ramlade och dog. Där var en cobweb. Tänk så ramlar man i den. Eller B-typ. Ah, jag klarar mig. Jag är på en Skygrid. Jag tror jag hoppar. Nej, kan jag typ jag? Kan man få större block så? Nej, det går inte typ jag. Ah, jag ramlar. Aj. Aha. Det var lyckat. Ja, men jag tycker att det är dags för den här sektionen att ta slut, så I wish this server was a little bit better set up. Ja, i alla fall, tack så mycket för att ni tittade på de här avsnitten, två stycken. Om ni gillar dem så kan ni gärna lämna en like, så ska vi gå in på fler random server och kommentera gärna server som vi ska göra under. Så ja, ha det bra, hejdå. Hejdå, Javo. Ja. Kommer jag att kolla in en Jarvis-kanal med en beskrivning. Ja. Hejdå.